samhället förändras och att legitimiteten i viss mån ifrågasätts. Så att man måste agera utifrån det. Att vi är viktiga i att försvara grundläggande demokratiska värden och de värden som styr den offentliga förvaltningen. Vi kan se hur vi både i våra keynote speakers och i våra seminarier tar fokus inte bara på de brännande frågorna som angår oss idag utan som också ligger runt hörnet. Hur kan demokratin som vi har tagit för given överleva de utmaningar vi nu allt mer står inför? Och också digitalisering. Hur kan digitaliseringen hjälpa och inte stjälpa offentlig sektors förmåga att utföra sina tjänster? Egentligen är det ett ont om mötesplatser där offentlig sektor möter forskning på både det här breda och djupa sättet. Samtidigt är det en möjlighet för forskningen på universitetet att samlas bredare från många olika perspektiv för att bemöta de utmaningar som offentlig sektor står inför. För de måste bemötas med olika perspektiv. De är så komplexa att det här krävs. Jag tänker hur vi ska styra. Om vi nu har haft en tradition eller vi har gjort på ett sätt och vi har en verktygslåda för det som... Ibland så känner vi att ja, men det här sättet att agera på funkar inte riktigt. Och kanske inte heller riktigt förstår varför gör det inte det. Men här tycker jag att saker sätts i andra sammanhang och helt plötsligt vill jag ha. Konkurrens är en av de vanligaste styrformerna idag. Men den betraktas ofta inte som styrform och det finns inte särskilt mycket skrivet om hur man bör använda det eller inte bör använda det som styrform. Så det är en viktig bok för både beslutsfattare men även företagare och de som jobbar i organisationer att läsa. Det som man kanske tappade i New Public Management, det var ju kopplingen egentligen till vad var det för verksamheter man skulle styra. Utan det här var ekonomiska modeller som var utvecklade inom ramen för det industriella företaget som ganska plötsligt applicerades inom vård och omsorg. Och det var modellerna, de fångade inte upp rätt saker. På 1800-talet så var ungefär 95% av alla som dödades och skadades var militärpersonal. Vid första världskriget så hade det skiftat till 50% civila och 5% militärpersonal. Och vid andra världskriget så var det 95% civila och 5% militärpersonal. Så civilbefolkningen är någonting som har aktualiserats senaste århundradet och vi har ju ändrat vårt sätt att föra krig. Se fram emot en dialog som vi kan ha under den här dagen kring ett antal riktigt brännande och aktuella frågor vad gäller styrelseskick, vad gäller politiska villkor, vad gäller förvaltningens villkor överhuvudtaget i Sverige satt i ett aktuellt internationellt perspektiv. På mikronivå och framförallt på individnivå så pratar man väldigt mycket om det här behovet av T-kompetens, det vill säga att du jobbar inte längre ensam, du jobbar tillsammans med andra och därför måste du förstå deras verksamhet också. Du måste förstå lite grann med projektstyrning, du måste förstå lite teknik, du måste förstå lite ja, vad det nu kan vara. Men du tillför gruppen alltid en egen djup kompetens, det är därför du är med i gruppen. Jag tror också de här frågorna är i publikt intresse överhuvudtaget. Det var ju från konkurrensutsättning av skolor och... Och just att man också här, man tar ju inte ställning på så sätt utan det är ju mer att klargöra frågor och utreda begrepp och så vidare. Och det är ju det som är ja, akademins uppgift så att säga.